Oj! Hello? Hade jag haft hår så hade jag nog valt en sån där skön grej. Alltså. Det där är lite så 1600-talet med den där grejen. Ja, no, men det är nice. Ja, för det är ju inget fel med 1600-talet. Och vad heter du då? Jag heter Anton Manninen. Jag är 22 år gammal. Okay. Kommer ifrån Bålsta men bor här i Umeå. Manninen. Anton Manninen. Förmodligen finns på bra. Ja, precis. Vad ska du sjunga? Mitt modersmål. Mm. Jag ska sjunga en egen skriven låt som heter Gråta glitter. Ska man köra bara eller? Jajamän. Man ska det. Okej. Okay. Jag känner mindre och mindre tills det känns som om jag försvinner. Tills jag inte känner någonting och jag tvivlar på om jag ens finns. Och när allting känns som en last och vi står där som blommor i plast, blir det svårt att finna någon lust. För jag känner mig som 2 meter luft. Jag kan gråta glitter om du vill. Jag kan spela glad fast jag inte känner någonting. Glitter om du vill. Jag kan gråta glitter om du vill. Anton, tycker du det var fint? Jag kan bara säga en sak innan vi lämnar, tar vi gitarren. Som kompositör betraktad, så rolig oväntad ackordföljd kan vi tycka om. Mm. Eller hur? Det var inte alls dit jag trodde du skulle ta vägen, bara på något mysigt sätt. Då ger vi Anton en chans i slutaudition helt enkelt, eller? Där satt den! Mm. Här. Japp. Tack så mycket. Varsågod. Du är så spännande, så ja. Du kan få hänga här med oss idag om du vill. Ja, du är en väldigt fascinerande människa. Ja. Jag gillar dig, men vi syns på slutauditionen. Ja, det gör vi. Det gör vi. Ja. Ha det bra. Mycket. Tack så hjärtligt. Hej då. Hej då. Fantastiskt. Ja, samma gång du kom in. Jättefint. Hälsa syrran. Ja. Det ska jag göra. Ja. Mm. Hej då.